Det här klippet presenteras i samarbete med Mimi. Om ni stannar, varför? Alltså, vad är det som säger att ni måste ha det varje dag? Hur ni kunde vara med och påverka det? Nej, han bara säger. Ja, men det är återigen, då är det liksom den möjligheten att kunna påverka läxorna. Att ha en långsiktig planering. Ja, men alltså, det är så tufft. Jag tycker jag kommer ihop, liksom bättre ihop med min klass, med ettorna och hela skolan. Än vad jag kom ihop med min klass på högstadiet på under 3-1 år. Mm, precis, och det som är grejen är att alla lärare, vi hade jättedålig sammanhållning i nian och allting så här. Det jag tycker är tragiskt att alla lärare så här när vi... Här på träffen så har jag träffat Oskar. Kan du berätta, varför ville du vara med på den här dagen? Ja, för att jag tycker att det är viktigt att ta ett sånt här bra tillfälle liksom, att få träffa politiker som är beslutsfattande och liksom få chansen att förmedla, ja, vad man tycker och tänker direkt till de som har med saker att göra. Vilka frågor brinner du för mest här i Övik? Ja, vad brinner jag för mest? Det är ju mycket just det här. Dels jag har ju varit på... Nej, men det är mycket just det här att jag vill sudda bort den här Dövik-stämpeln som många har. Och att jag tycker... De flesta som jag känner som har gått ut gymnasiet har inte känt att de har någon anledning till att stanna kvar i stan. Utan det har varit att man ska söka jobb eller liksom utbildning på andra städer. Så de flesta flyttar därifrån. Och det skulle vara kul att få någonting till stan som kan göra att man vill stanna om man tycker att det är en rolig stan. Det. Vilka konkreta frågor har ni tagit upp idag hittills? Ja, vi har ju haft olika stationer som man var på. Första stationen som jag var på, det var kollektivtrafik. Och det är ju ganska viktigt att man kan ta sig till och från stan när det händer saker. Och för att det ska hända saker ska ju folk kunna ta sig till och från de ställena. Vad kan man förbättra när det gäller kollektivtrafiken då? Vi pratade mycket om att det skulle vara mer turer till ställen utanför stan och att det skulle vara nattbussar och helgtrafiken. Det var mycket som behövde förbättras. Efter den här dagen så vet jag att man sammanställer era synpunkter och de skickas vidare till politiker. Tror du verkligen att det här kommer att ge någonting för er framöver? Jag hoppas verkligen det. För som sagt så är ju ändå... vi pratar ändå med de som är beslutsfattande. Man tycker att de borde ta åt sig liksom, ja, de åsikter som ändå finns där. Men det är många ungdomar som har bra åsikter. Sen så... vet jag att den här kollektivtrafiksfrågan kommer att följas upp med ett möte senare. Så. Känns det som att du får vara med och bestämma Öviks framtid? Ja, det känns verkligen som att man får med och påverka.